24-årsdagen. I Saks doktor, när jag står tog. Jag tror att hon är 74. Jo. Oj, vad det är mycket nu. Ja, det blir bra. Förlåt. Jag har gjort det. Nej, nu blir det mest spännande kom. Ska prova att vara två. Nu tar jag kvar. Måste filma den där. Sen fick du ut tårta som gud. Var ska vi lägga det då? Rakt åt din tårta. Ja, okej. Så hemskt. Så hemskt. Kå? För att du satt hela tiden och du upp till pressen. Och han sa, men vad får ni vänta sig? Låt oss höra evangeliet om Jesus och barnen. Folk kom till Jesus med barn för att han skulle röra vid dem, men lärjungarna visade bort dem. När Jesus såg det så blev han förargad och sa, låt barnen komma hit till mig, hindra dem inte. För Guds rike tillhör sådana som det. Sannoliken, den som inte tar emot Guds rike som ett barn, han kommer aldrig dit in. Och han tog dem i famnen, la händerna på dem och välsignade dem. Och så vill vi nu göra med detta barn som vi nämnde vid namn. Och därför frågar jag er, vilka namn har ni gett till barn? Hans Isak. Ska vi be? Du som ensam räddar dig från allt ont. Vi ber att du ska befria Hans Isak från mörkret. Skriv hans namn i livets bok. Bevara honom i ditt ljus. Du och allt. Amen. Låt oss lyssna till Jesu ord om dopet och tro. Nu vet ju att dop och tro hör ihop. Och så här sa Jesus när han instiftade dopet. Åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Och lär dem att hålla alla de bud jag har gett er. Och jag är med er alla dagar till tidens slut. Nu ska jag hälla upp dopvattnet. Det gör vi också med bön. Vi tackar dig himmelske far för att du låter livet flöda fram i dopets källa. Nu ber vi att du ska sända din ande, ditt ord, så att han som ska döpas här blir renad från syndens skuld. Fyll honom på nytt till Kristus och införliva honom med ditt folk. Amen. Nu ska vi tillsammans bekänna den tro som vi döps till i Kristi kyrka.
Låt oss stå upp. Vi tror vår Gud, Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror dock på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders höga sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett heligt liv. Och då frågar jag er, vill ni alltså att ditt barn ska döpas till denna tro för att leva med församlingen i Kristi gemenskap? Då ska jag be att ta över. Hans Isak, jag döper dig i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Så ber vi dig, himmelske Far, att du låter din helige Ande komma över Hans Isak och bevara honom i ditt liv, nu och alltid. Amen. Och Jesus sa, den som tar emot en sån på honom i mitt namn, han tar emot mig. Isak, vi välkomnar dig in i Guds familj och tar emot dig med kärlek och förväntan. Ta emot det här ljuset. Och låt mig få påminna er om det Jesus sa, att jag är världens ljus och den som följer mig ska inte vandra i mörker. Nu ska jag fastna den här sjungna, för han måste sitta. Thank you.
Ja, det här är med glädje i mitt hus, så det kommer att gästa för vår dag. Kära kristna, genom dopet har ni erfarenhet upptagen i Kristi kyrka. Nu har ni en uppgift som föräldrar och faddrar att vara föredömen och be för det. Det här är inte så svårt som det låter, därför att ni har ju hela församlingen stöd i det här. Som Kerstin sa, välkomna er i Kristi församling. Vi vill att ni vill uppleva att ni verkligen är med och vill be för er. Låt oss göra det. Barmhärtige far i himlen, nu ber vi dig för Hans Isak och för hans föräldrar och farlar. Vi ber att han ska få växa upp i trygghet och frihet och gemenskap med andra. Ge honom den inre styrka som bär också livets svåra stunder. Låt glädjen över vad du har gett oss i vårt dop präga hela vårt liv, så att vi alla får växa till och mogna i vårt tro. Och en gång få dela den himmelska glädjen hos dig. Om det ber vi i Jesu namn. Amen. Får jag överlämna skriftligt på det här också, ett bevis och ett förmaningens ord till fadern. Så får ni gå till Guds skriv. Isak betyder han log. Leda. Ja. Och det är inte säkert att det var han som log. Hej! Hej!